Ragge, kolla! Ett pök! Parolen, det är ju en pök, va? Ja. Du väntar här. Låt mig gå och äta snacket så att det inte går åt helvete, va? Tjena, bruden. Jag heter Ragge, men jag kallas för Tjuren. Blev du kåt nu? Fy vad det luktar illa. Jävla raggarslusk. Vad fan så? Och så att jag luktar skit. Nej. Men vad fan? Ronny! Det är du som luktar skit. Fan. Det är du som skrämmer bort pöken. Fan. Jävla skit. Fan, jag luktar skit. Fan, du luktar ju också skit, fan! Jävla dynghög! Vad är det här, jävla skit? Jag tror jag vet vad det är. Nej! Fan, min bonderbaum är slut! Nej! Min med! Det var det var, jävla skit! Vi kommer aldrig få några pök och inte fixa några fler wonderbounds! Bra Ronny, där står du huvudet på spiken! Kom igen, då har vi käka nya wonderbounds!